dags för ännu en visa denna gång. Den blir inte så lång. För nu är det påsk och då äter man ägg. Och då säger som när till hönan, stopp och lägg. Och då blir det sill med en liten nubbe till. Och då blir det så smått och gott. Och det hoppas jag att vi alla när påsken är slut ska ha fått. Och nu blev det här en dålig som. Så jag tror jag får det fasen hitta på något bättre nästa gång. För jag vet inte hur man ska spela. Så då kan man fråga vad fasen är det mer som kan fela. Jo, det är så här. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra ibland. Och det rimmar fasen inte i vad han kan. Så därför vi tar för att sluta. Och snart kommer det bli någon sketch igen. Och det får ni se sen. Så tack för idag. Då får ni ha det så bra.